välkomna till ännu en spökjakt. Från UAE. Jag som är Matti. Och jag heter Jonas. Med en. Vi ska pumpa nu. Och då gäller det att stoppa i rätt munstycke. Jo. Jonas. Jag får inte upp den. Double action hand pump. Double action. Ser du någon hål i den här? Det är ett hål där! Nu kör vi! Vi ska på spökjakt. Vi ska ut på en sjö som heter Kvarnsjön. Kvarnsjön! Där ska det finnas ett sjöodjur. Sjöodjur? Vi har köpt en båt. Och den ska vi pumpa nu. Med en pump? Som vi har köpt på Biltema. Ja. Du måste hitta rätt munstycke. Jag tar den här. Och så måste du hitta ett hål. Jag tar ett hål. Pumpa, Jonas. Då kör vi. Jag får bakåt. Nej, jag suger. Jag får sug. Varför suger den för? Det blir baksug. Kolla om det kommer luft åt rätt håll. Det suger, Jonas. Suger den? Den suger. Har vi köpt en fel pump? Vi har köpt en sugpump. En sugpump. Hur gör vi då? Jag vet inte. Kan det vara så att den suger på ena och pumpar på den andra? Nu har vi vänt på slangen. Jo. Och då pumpar vi upp båten. Vi pumpar upp båten. Då pumpar jag. Jonas pumpar. Jag känner Jonas. Den blir hård. Blir den hård? Den blir jättehård. Jag är rädd att den ska smälla. Jag tror att jag är klar. Vi är klara. Ska vi bada med båten? Vi måste pumpa utanför. Den blir så liten annars.